Illegalister, ja det är ju personer som i och för sig har tagit sig in i riket med falska papper och lever här under normala förhållanden. Det kanske är då, man säger sig då i samhället, det är någon flykting som kommer ifrån någonstans ifrån och man bygger upp en legend kring den här personen. Han kanske då har fru och barn och så vidare. Men han ska smälta in i samhället och han har då en legend skriven om sig själv. Jag heter si och så och jag kommer där och därifrån. Och de här äktenskapet kan ju för sig vara alldeles falskt även om det finns ett giftermål och barn. Och de här illegalisterna, deras funktion är ju att, så att säga, träda i tjänst och i funktion när det krävs i form av då en invasion eller något angrepp mot Sverige. Och då var det ju så att den här personen som avlyssnades på den sovjetiska ambassaden, Nijinsky, den här berömda avlyssningen på mordnatten, han var ju chef för illegalisterna. Och det är ju därför man avlyssnade honom också. Sedan fick man ändå en del vid sidan om information just om Palmemordet. Ja. Jag tänkte ju säga det att när du säger Nijinsky här, då är vi på Palmemordet. Ja, det är Palmemordet då. Ja. Det råkade bli sån här plusinformation som vi egentligen inte var ute efter, men vi fick det ändå. Mm. Men han var chef för illegalisterna. Mm. Och det finns i det här samhället ett antal personer som ser helt normala ut. De har kanske en utrikesbakgrund, men deras uppgift är egentligen att nästla sig in i svenska samhället och sen stå till tjänst när de blir kallade på då från fosterlandet. Ja, från residenten. Residenten är ju den på den ryska ambassaden som då håller i illegalistnätet. Det finns alltid en KGB eller numera FSB, SVR-chef, de kallas för residenten. Det betyder inte att det måste vara ambassadören, utan residenten kan vara en helt annan person. Mm. Men alltså personerna på en rysk ambassad består till väldigt, väldigt stor del utav underrättelsefolk. Kanske 50-60 personer tjänstgör på de ryska ambassaderna, kanske här i Stockholm, som är underrättelsefolk. Och jag har ju menat ofta då, som folkrättssakkunnig, att de kunde vi gott kasta ut. Problemet är bara det att om vi kastar ut någon här, då kastar man ut lika många på svenska ambassaden i Moskva. Ja, eller fler. Eller flera. Går vi in 86. Då blir Olof Palme skjuten på Sveavägen. Ja. Vad ska vi säga om det? Vart var du då? Var du på OP 2 då? Ja, alltså det är ju så här då att Palme har ju då ombett mig att åka till Moskva 1985 för att prata med ryssarna om möjligheterna att då lösa den här besvärliga gränsdragningen med den vita zonen öster om Gotland. All right, då går vi in 1986. Palme blir skjuten på öppen gata den 28 februari 1986. Ja. Var du någonstans då och vad hade du för uppdrag? Ja, det här beskriver jag mycket väl då i både den här boken och i mina böcker. Jag hade ju då, vi backar lite grann, jag hade då fått Palmes uppdrag att han ville skicka mig som sonderare till Moskva för att undersöka om det gick att lösa den här frågan om gränsen i öster om Gotland i den vita zonen. Sverige hade ju där uppriktigt sagt förhandlat bort sig. Vi hade förhandlat fel och bort. Och jag som folkrättssakkunnig tyckte att det här måste vi försöka lösa den här frågan. Vi kan ju inte bara ha en olöst förhandlingsfråga bara i över 15 års tid. Vi måste komma överens. Ja, få ett slut på det. Ja. Och det finns mycket berättat här om bakgrunden till det här, hur jag på Antarktis is, jag åkte ut till Antarktis för att sätta svenska flaggan på Sydpolen. Och det var ju inte bara det var intressant att sätta svenska flaggan på Sydpolen, men det mest intressanta var att från sovjetisk sida
så deltar i samma resa också den personen som var ryssförhandlare i Östersjön. Så jag fick ju där en väldigt bra kontakt med honom då på Antarktis is. Och då kom vi överens om att vi skulle försöka då fortsätta samtalen. Det var väldigt besvärligt för att i och med att Sverige hade förhandlat bort sig och erbjudit Sovjetunionen en väldigt stor andel i kompromiss, så kunde Sverige inte officiellt så att säga föreslå ett återupptagande av förhandlingarna, för då skulle vi behöva utgå ifrån den här olycksaliga kompromisserbjudandet. Vad var det för kompromiss som vi hade kommit överens om då? Ja, det var att vi skulle skänka ryssarna kanske, jag tror det var till och med 11-12% utav zonen, bara för att kunna komma fram till en överenskommelse. Och det var inte bra så att säga. Man hade förhandlat bort sig helt enkelt. Och sedan när Palme tillträdde då 1982 och sen då valet 85, då frågar han ju mig då som folkrättsaktiv, men kan man inte göra någonting åt det här? Är det fullständigt omöjligt att komma överens här? Vi har ju förhandlat i 15 år i alla fall. Och då säger jag det att jag tycker att rättsavdelningen inte har skött det här riktigt bra. Och då så, efter ett antal turer hit och dit så bestäms det i alla fall att jag ska åka till Moskva för att känna dem på pulsen. Så jag var i Moskva och förhandlade med dem 85, ja, två gånger till och med. Och sen kom jag då hem till, senaste gången var i november. Och då kom jag hem då till Sverige och sen började vi prata om det här med möjligheterna att göra en överenskommelse. Och då säger jag det att mina samtal i Moskva har gått bra. Ryssarna har gett med sig lite grann, men inte tillräckligt mycket. Så vi kan inte ta någon kompromiss, för det var då tanken var ju då den här kompromissen att vi skulle dela den omtvistade zonen då 50-50. Man skulle få ta hälften vardera. Och det innebär i princip att den gränsen då för den sovjetiska fiskezonen då skulle gå tämligen nära Gotland. Det är inte bra. Och jag ville ju för allt smör i Småland försöka skjuta på gränslinjen så långt österut som möjligt, för att det var ju sedan blev det ju Estland, Lettland och Litauen, så det hade väl inte varit så farligt i och för sig. Men på den tiden när vi förhandlade, då var det Sovjetunionen, det var ett sovjetiskt område vi förhandlade om. Men i alla fall, jag åkte till Moskva och fick väl lite på hand där att men vi kan nog komma överens. Och sen åker jag hem och rapporterar då till Palme och regeringen och till Pierre Schori och Sten Andersson har ju blivit utrikesminister. Säger det att de har gett med sig lite grann men inte tillräckligt mycket. Men sen uppkommer då en massa tjafs i UD mellan politiska avdelningen med chefen Jan Eliasson och rättsavdelningen Hans Danelius och jag som folkrättssakkunnig och Pierre Schori då som kabinettssekreterare. Och där jag då säger att jag anser inte, man är väldigt mycket inne då på en kompromisslinje. Och då säger jag det här är helt omöjligt. En kompromisslinje innebär ju att vi får dela zonen 50-50. Jag erbjuder mig att fortsätta de här förhandlingarna. Men det kan man läsa sig till i mina böcker. Men för att göra en lång historia kort så ville man då genomföra en förhandling ifrån den här politiska ledningen. Ifrån Pierre Schori och Jan Eliasson och rättsavdelningen. Och jag varnar dem för att göra det och säger det här kommer inte gå bra. Så småningom då, efter allt det här slagsmålet i UD som är om de här gränslinjerna, då tanken också var då att Palme skulle åka till Moskva då 7-11 april 86, då jag skulle också varit med, var meningen. Var det för att prata om? Det var bland annat för att prata om ubåtarna och det var för att prata om gränslinjen. Men det var också för att prata om det här med den kärnvapenfria zonen. Det fanns ju ett väldigt stort tryck ifrån socialdemokratin och vänsterrörelsen och nedrustningsfalangen att vi skulle inrätta en kärnvapenfri zon. Men när man säger då kärnvapenfri zon, det innebär i stort sett
man skulle ta bort alla de västliga kärnvapnen och sen skulle ryssarna i stort sett ha kvar sina egna kärnvapen. Så att alla de här åtgärderna kring det här med kärnvapenfria zoner och korridorer gick ju egentligen ut på att bevara det ryska kärnvapenmonopolet. Eftersom jag som folkrättskunnig kände till våra hemliga avtal med, eller arrangemang med NATO och USA, så skulle ju då ett genomdrivande av det här med kärnvapenfri zon naturligtvis helt och hållet strida emot våra egna doktriner. Det var ju de amerikanska och västliga kärnvapen som skyddade Sverige mot Sovjetunionen. Så att det gick ju bara inte att i så fall driva en linje med att en kärnvapenfri zon att ta bort de kärnvapen som skyddade oss. Så jag var väldigt emot hela konstruktionen med kärnvapenfria zoner. Men i alla fall, det uppkommer då en så besvärlig och ihållande besvärlig situation mellan den här vänsterledningen i UD, ledda då av Palmes pojkar, Pierre Schori, Jan Eliasson och andra. Att jag i princip säger det, all right, sköt det här själva då. Mm. Men det här var som när du var där och just då så skjuts Palme. Ja. Just då, precis i den här slagsmålet som då är i UD om en väsentlig sovjetisk förhandlingssak, så skjuts Palme klockan 23:21 den 28 februari. Vart var du då? Var du i Danderyd eller var du... Nej, jag hade i princip så att säga lämnat in min avskedsansökan och befinner mig i gäststugan hemma i Trollhättan. Och min pappa kommer och knackar på gäststugan och säger: Bo, sätt på radion. Och då sätter jag på radion och får höra att Palme är skjuten. Mm. Och min initiala reaktion då är: aj, det här har med Boforsaffärerna och vapenaffärerna att göra. Mm. Smugglingsaffärerna? Ja, det var det här i Indien. Och det är också det jag har skrivit om i mina böcker, att det är det som utlöser så att säga. Det här. Men när han blev skjuten där så har det ju spekulerats så mycket. Vi har ju haft Viktor Gunnarsson, Christer Pettersson, Skandiamannen och massa tokar, va? Men det här är ju någonting, om det skulle vara en av de här tokarna, då skulle ju allt som har hänt inom Palmeutredningen aldrig ha hänt. Alla konstigheter. Nej, alltså så att jag menar ju det att här finns det då från början så har ju då så att säga vänsterfalangen eller de som skriver om det från vänstersynpunkt, exempelvis Gunnar Wall och Jan Stocklassa och andra, de vill ju helst ha det till att det är antingen ett högermord eller att det är så att säga en galen man som då raglar in på Tunnelgatan och får syn på Palme, hovar upp en pistol och skjuter honom på grund av någon diffus aggression mot honom. Och då så den andra versionen är ju den att det här är en komplott som då har tillkommit på grund utav Socialdemokratiska partiet och Palmes eget agerande och tillsammans med UDs agerande, Pierre Schoris agerande, Jan Eliassons agerande, att för det första tillåta att Palme då har en dubbelroll som FNs medlare mellan Iran och Irak och dessutom då som vapenhandlare som då också involverar Iran och Irak och Indien. Att överhuvudtaget tillåta den här kombinationen och dessutom utsätta statsministern för den här risken då att bli involverad i solkiga vapenaffärer. Bara det tycker jag är ju jag på att säga straffvärt, men det är ju någonting som borde påpekas, att UDs agerande i de här vapenaffärerna understöttat Palme då i de här affärerna, att det är ju där tycker jag kritiken ska riktas. Palme skulle aldrig ha släppts iväg på de här
farliga omständigheterna. Och detta... Jag tänkte just fråga det om hotbilden och allt det här som han hade över sig. Palme. Han hade en enorm hotbild över sig. Jag tänker så här, att Olof Palme, han var otroligt social. Han var folklig och hade talets gåva och sådär. Var han ju insyltad i många kakburkar. Han ville vara med överallt och prata och medla och greja. Säkert med ett gott uppsåt. Jag ser som att hotet emot han som person, att det fanns ett motiv att han skulle till Moskva. Att folk inte hade full kontroll på vad han gjorde. Och han går på egna initiativ och säger saker och ting. Tror du att det ligger något i det? Det som jag påpekar, att egentligen på grund utav intensiteten i Pierre Schoris fösande av Palme vänsterut, också ideologiskt sett, så tangerar ju Palme så att säga trampa in då på den ideologiska ryska kommunist- eller socialistmarken. Och sedan har du då det här med vapenaffärerna med Iran, och du har då med Indien med det här obehagliga med mellanhänderna och de här biljonerna. Ja, i Indien Bofors med 80 miljoner. Ja, det räcker inte. Det är liksom det 326 eller miljoner man hittar på olämpliga konton i Schweiz. Och alltså, min sammanfattning i böckerna är att han tillhörde världens mest jagade personer. Alla underrättelsetjänster i världen var rädda för Sveriges ageranden, både på det ideologiska planet och på det här med vapenhandlarplanet, och på det här också då att hur det än är så vill ju Sverige väldigt gärna underminera Sydafrikas konstitution. Jag säger inget om det, för att med apartheiden och de svarta, jag understödde själv väldigt mycket de svarta i södra Afrika. Men det är klart att alla regimer, inklusive sydafrikanska regimen, kände sig hotade av Palme. Andra regimer i Latinamerika kände sig hotade av Palme och Pierre Schori. Men jag kom på lite grejer jag skulle haft med lite tidigare här. Om man backar bandet här, vi har ju pratat om ubåtsjakter och allt det här. Ja. Och nu är vi inne på smuggling, vapensmuggling och Bofors-affärerna och de här sakerna. Men 1984 i november så var ju Cats Falk och Lena Gräns och käka. Ja, där har du en annan. Ja, och så försvann de. Att hon skulle ha kommit någon på spåren med vapensmuggling och sånt. Via ASEA, det var så här isostatpressar. Ja, de här isostatpressarna som naturligtvis också är mycket intressant, eftersom Palmes egen regering gick ju alltså med på att exportera officiellt sett isostatpressar till både DDR och Sovjetunionen. Ja, exakt. Så det gick via DDR till Sovjet. Så de kom över de här tekniska kunskaperna. Och likadant då Bofors framfart, där man då gör en överenskommelse i princip med DDR, att man då kan skicka då smuggelkrut till DDR, och sen märks vagnarna om då för export till Iran. Jag kartlägger faktiskt det i mina böcker här, att det är ju fullständigt sanslöst vad Bofors-direktörerna sysslar med. Fullständigt sanslöst med smugglingen av både Robot 70 och krut till Iran via DDR. Och här är det väl så att när det gäller Iran och krutsmugglingen och Robot 70, då får väl Palme lite grann oskyldigt, så att säga, oförskyllt får han bära skulden för att Sverige då stoppar krutleveranserna till Iran 2 månader före mordet. Så att där kan Iran så att säga misstolka vem som låg bakom stoppet utav krutet. Men sen har du hela den här olustiga historien då med de här haubitsarna eller kanonerna
värda över 8 miljarder. Och det var ju också en leverans som ryssarna väldigt, väldigt gärna hade velat haft. För att man ska ju komma ihåg då att vid den här tidpunkten befinner ju sig både Sovjetunionen och DDR och hela kommunistblocket på fall. Berlinmuren raseras 1989 och 1991, ja då rasar hela Sovjetsystemet och DDR-systemet och alla de här hemliga dokumenten i Stasi kommer då fram. Och där kan man då se liksom hur Bofors har lurat helt enkelt svenska politiker, inklusive Palme. Ja, och sen var det väl mycket Erik som var i Irak och byggde och massa sådana. Alltså man ska väl säga så här att i alla fall Palme drevs ju utav en vilja att hjälpa Bofors att få dessa order, för att det hade väldigt mycket också att göra med arbetssituationen i Bergslagen. Och det var väldigt nära som Bofors faktiskt gick i konken. Så jag tror att han kanske gick utöver vad man normalt sett av försiktighetsskäl skulle ha gjort i försöken och löftena då till Bofors att nästa stora affär då ska ni få hjälp ifrån staten. Och det råkar ju just vara den här Indienaffären på 8 miljarder. Så han såg mellan fingrarna lite för att... Det vet jag inte, men antagligen kan det vara så. Och sedan samröret då mellan Rajiv Gandhi och Palme, där båda tillhör Socialistinternationalen, som också behövde pengar, är lite orosväckande. Och sedan då att man hittar liksom 321 miljoner på konstiga konton i Schweiz, närstående Gandhi själv och den här organisationen ANC, det är ju inte bra. Nej. Ja. Det är inte bra, va? Nej. Jag tänker att vi har ju pratat ganska länge. Jag känner att vi skulle kunna prata länge till, men det ska vi inte göra. Nej. Om det är okej så kan jag berätta lite hur jag tänker, min analys där med mordet. Ja. Så får vi se vad du säger om det. Egentligen har jag ju varit totalt ointresserad av Palmemordet, mer än att jag tyckte det var otroligt sorgligt att han blev skjuten och att ingen mördare har blivit fälld för det. Nu sista 2-3 åren så har jag liksom börjat studera och titta lite i det här, för att folk har frågat mig om saker och ting. Jag var ju med på alla Palmedykningar och letade vapen. Sådär. Så då, och sen när de öppnade det här Palmearkivet, du vet, så man kan få ut massa dokument, så har man ju gamla kompisar som har suttit och tittat och begärt ut grejer. Då har de sett att mitt namn finns med där. Och då har jag blivit ganska så här besynnerlig och börjat kolla i det. Tänkte jag så här, jag började rätt ända då, vad var det som hände? Ja, han blev skjuten. Och sen, vad säger Lisbeth? Och då när man backar bandet ända till Sabbatsbergs sjukhus, när Åke Rimborn kommer dit. Det är väldigt viktigt, Åke Rimborns förhör är viktigt. Alltså. Ja. Uppgifterna, det var ju de ingångsuppgifter jag fick av fru Palme. Finns det någon tvekan hos dig om att du uppfattade fel? Nej, inte från min sida sett, inte alls. Utan jag skrev ner uppgifterna och de uppgifterna har jag fortfarande kvar. Men jag har ju inte sett det själv, att de inte fanns med där. Jag har bara fått det till livs och det tycker jag är konstigt, för det ska vi ingå i förundersökningen. Förhör är viktigt alltså. Ja, att han träffar henne och jag går ju på det första hon säger. Och då säger hon att det var 2 och att hon hade sett och sådär. Och sen ändrar hon ju det, va? Och sen, hon låter sig inte undersökas ordentligt och få sina skador dokumenterade. Nej. Och Åke Rimborn, han skriver ju ett PM. Ja, han skriver ett förhörsprotokoll. Ja, alltså. ja, men det hamnar ju i glömska i 30 år. Och då när man börjar kolla hur började allting. De skulle gå på bio, fick de för sig. Och sen har hon gjort iakttagelser ute på Västerlånggatan, att hon har sett att det har varit 2 personer som har haft koll på henne till och från över tid. Det får ju mig att tänka,
att hon vet vilka det är. Hon utpekar ju till och med hon säger ju så här i Åke Rimborns protokoll att jag känner igen en av de personer som jag såg övervakade vår våning, känner jag igen som en av de mördarna som då var här ikväll. Och det var han då i den mörka jackan eller vad hon säger. Så att hon menar ju då, och jag kan ju säga det att det du tar upp nu, det är ju A och O i min utredning om mordet. För att i mina böcker här så spelar just Rimborns understuckna förhör klockan 1 på natten spelar en oerhört stor roll. Och det är den jag utgår ifrån som är den riktiga versionen. Ja, det håller jag med om till 100%. Och sedan ville man inte, för det här tyder på en komplott som då är ett svar då på det som partiet och Palme sysslade med. Och därför så var det politiskt opportunt att köra den här andra vägen då via den inraglande ensammördaren som då av en händelse raglar in typ Christer Pettersson eller Engström eller Viktor A eller Christer B. Ja. Och bara av en ren händelse skjuter Palme. Men det stämmer inte för att utan det här är som står i Rimborns protokoll att det här är ett svar på just det som Palme sysslade med, nämligen vapenaffärerna. Vi fortsätter från Västerlånggatan där. Det hon har iakttagit, Lisbeth Palme. Och de ska ta sig till bion. De går genom Gamla stan och de tar tunnelbanan. Jag tänker så här att de här två personerna som har haft kontroll hela tiden, de har gjort olika studier, tester för att se om paret Palme har sett på livvakter och sånt där. Så att planen är säkert att de ska plocka Palme på vägen. De vet ju inte vad han ska eller vad som ska hända, men de märker att han inte har bevakning. Men så får de inte till det. Det finns iakttagelser, vittnesuppgifter som har sett lite skumma rörelser, personer även i Gamla stans tunnelbana och vidare. Va? Men de kan ha varit väldigt hållit sig undan eller inte visat sig som ett par. Men så ser de att de går på bio och de hänger med hela vägen. Och då får vi grandmännen som beter sig konstigt utanför. Och de har bestämt sig att efter bion, om vi ser vart han tar vägen, då löser vi. Ja, det är ju så här att det här är ju en kvalificerad organisation som ligger bakom det här. Ja, det är det jag vill komma till. Ja, och här finns det ett antal olika skyttar och reservskyttar. Ja. För det första då så har Palme då, när man kommer ut ifrån bion och står och pratar då med sonen och hans fästmö, så hade man då tänkt väl i första hand att Palme skulle ha tagit tunnelbanan från Rådmansgatan tillbaka till Gamla stan egentligen. Men det gör han inte, utan han börjar gå uppåt istället förbi Adolf Fredriks kyrkogård. Och i det läget så blir det ju lite oro så att säga. Jag bara baserar på det, på min berättelse. Ja. Då blir det oro i leden och det startar då en bil som står parkerad vid ungefär vid grannbion. Den startar snabbt, kör upp då till korsningen Tunnelgatan Sveavägen och sätter av då en skytt då på den andra sidan, Dekorima, fast på den andra sidan. Och eftersom man då vet att Palme och Lisbeth Palme är på väg ut med Adolf Fredriks kyrkogård, så räknar man då med att de skulle passera den skytten som man då ställt av då i tunnelbanan. Men sen märkligt nog då så vill man ju då gå över gatan vid Adolf Fredriks kyrkogata, så får man infallet att gå över gatan. Och då har ju så vitt jag förstår utav mina utredningar och de här källorna, Erik och annat,
så finns det ytterligare reservskyttar. Så det finns ett antal reservskyttar som står på olika platser. Och det är då den reservskytten utanför Dekorima som egentligen är den som då träder in och följer det hela. Och jag utpekar alltså de här skytten som tillhörande då det här så att säga kurdiska ryssgänget. Det finns ju då en så kallad ryssmaffia som utopererar med just den här Nerzynski som befälhavare. Och den här kurdiska ryssen som då har kommit in till Sverige ungefär 2 månader dessförinnan, han tillhör alltså det här Sovjetmaffia ambassadstyrda gänget. Och enligt min uppfattning så är det alltså en högkvalificerad underrättelseoperation som träder i funktion här. Jag är övertygad med att det är en kvalificerad operation som tar bort Palme. Men jag tror inte att det är ryssarna. Så. Nej, det är inte ryssarna egentligen, men däremot så finns det ju då enligt det här mötet som äger rum i Damaskus i november 1985, så där deltar ju då ett antal intressenter, bland annat Iran och PKK, och där deltar ju faktiskt också KGB. Så att KGB har någonting med det här att göra, även om de inte håller i själva pistolen, det anser jag liksom vara alldeles klart. Jag tänker ju mer att de som visste vad som försiggick och att det fanns en order att han skulle bort innan han skulle till Moskva, och det är något de har försökt över tid men inte kommit till skott, om man säger så. Så just den här kvällen när de skulle på bio, då kom tillfället. Och jag tror att det var 2 stycken då, som hon säger, och det fanns säkert fler i periferin som var med och övervakade. Men det jag tänkte komma till, det är ju liksom den här operationen Kossi van Tutte som leddes av Tore Forsberg och de här. Den har ju ingenting med mordet att göra. Nej, den har ingenting med mordet att göra. Kossi van Tutte skulle aldrig någonsin ha hört talas om mordet hade blivit löst. Det blev det ju ett antiklimax istället när Christer Petersson sa att det var Skandiamannen. Folket hade förväntat sig någonting annat. Alltså, Kossi van Tutte är ju, jag nämnde ju den operationen här också, det här är ju en märklig operation. Men jag tror uppriktigt sagt att syftet med Kossi van Tutte var att titta på några av de här diplomaterna som satt på Embassy Club. Mm. Och där satt alltså ryssar, och där satt också KGB. Mm. Och det är möjligt att man kanske till och med hade tänkt sig något ingripande där. Ja, det var hela planen att de skulle gripa en hög svensk militär när han sålde information till en rysk agent, KGB. För att man ska ju då observera att det jag skriver i mina böcker, det är ju det att anledningen till avlyssningen av Nerzynski, som pågick väldigt länge, hade egentligen syftet att avslöja då en hög militär spion ganska nära överbefälhavaren. Man hade då indikationer på att det läckte någonstans, antingen i försvarsstaben eller på försvarsdepartementet. Och därför hade man ju då anordnat den här avlyssningen, borrat sig in i väggen då till Nerzynskis våning, eftersom då Nerzynski spelade en viss roll här. Och detta var ju syftet egentligen med hela operationen, att få fram bevis för spioneri helt enkelt. Sedan att man då fick en del plusinformation i Palmemordet genom den här avlyssningen,
som då indikerar att ryssarna visste om att ett mord skulle ske. Det var ju en bonuseffekt. Men jag håller helt med om att Cosi fan tutte, den hade då egentligen syftet att avslöja då en hög person som tänkte på ett eller annat sätt kanske lämna handlingar eller så till någon person på Embassy Club. Mm. Och just det överlämnandet, det ville ju Tore Forsberg se med egna ögon. Ja. Men de fick blåsa av allting för att Palme blev skjuten. Ja, för att det är ju så att i de här förhören som hålls sedan så visar det sig det att Tore Forsberg tillsammans med den här Rås då, han hade ju ingen aning om, han kom ju tillbaka alldeles grå i ansiktet när han hade fått beskedet att Palme var skjuten. Så att deras syfte var ju helt annorlunda. Ja. Jag tänkte bara på en grej till här. Alltså vi kan ju prata mycket. Orkar du lite till? Ja, lite. Ja. Jag tänker om vi ska gå in på det här med kulorna på mordplatsen. Att man inte hittar dem på en gång. Du vet, kriminalteknikerna, de gick ju där med gasolvärmare och smälte och skottade upp allting i svarta säckar och numrerade. Och så missar de kulorna. Ja. Det är inte bara klantigt, det är tjänstefel. Alltså. Ja, det är väl tjänstefel. Överhuvudtaget hela hanteringen av hela Palmemordet är ju så illa skött så att det är omöjligt. Va? Men är inte det avsiktligt? Jo, men det är ju det jag skriver, att det här är en avsiktlig manöver. Det här är en avsiktlig manöver för att mordet egentligen inte ska lösas. Precis. Det är ju så här att antingen kan man säga, som jag tror avslutningsorden i mina böcker är att det här var det århundradets sämsta polisutredningen någonsin. Eller så var det så att säga en av de mest lyckade undercover-operationerna någonsin, eftersom socialdemokratin genom alla deviationer och avvikelser hit och dit, och man sätter in Sverker Åström som chefsrådgivare till Hans Holmér med Sverker Åströms speciella relationer till KGB, så är detta en väldigt, väldigt lyckad underrättelse-undercover-operation som gjorde att Socialdemokratiska partiet fick 40 år till vid makten, som om det från början hade så att säga satts i händerna på riktiga poliser, så hade man snart uppdagat var egentligen så att säga det hela hade sin upprinnelse. Så att jag skriver väl i mina böcker att det här är då en av Sveriges mest lyckade undercover eller underrättelseoperationer någonsin, för att man fick 40 år till i lugn och ro, och Palmemordet har blivit mer typ av mordet på Gustav III. Jag tänkte om jag ska säga så här då, att Christer Pettersson, han blev ju fälld i tingsrätten och friad i hovrätten. Jag tror, eller eftersom jag vet inte hur jag ska uttrycka det, men jag säger så här då, att hade han inte blivit friad i hovrätten, då hade ärendet varit stängt. Då hade det varit löst. Då hade han åkt dit fast han är oskyldig. De hade fått en gärningsman som man hade diskuterat. Och allt efterspel efter det hade aldrig hänt. Nej. Du vet, då hade ingen fått veta om Cosi fan tutte. Ingen hade fått veta om Barbro-gruppen. Ingen hade brytt sig om walkie-talkies och allt annat, va? Nej, det här är en deviation och avvikelsemanöver, där jag naturligtvis då väldigt mycket beskyller och pekar på att det är Utrikesdepartementets ledning som ändå har medverkat till den här så att säga deviationen. Alltså, man kör i en annan riktning.
med syftet att man ska inte lösa mordet. Mm. Men det är väldigt många som inte vill höra att jag säger detta. Nej, men det vet ju alla som är lite nyfikna och insatta i det liksom. För hade de velat lösa det, då skulle de aldrig ha tillsatt Hans Holmér. Han tar ju makten själv de facto. Ja. Och jag kan bara säga det att det är en ganska intressant operation, för att om man kommer in på det här med underrättelsevärlden och IB och IB03 och SAPO och allt det här, så uppträdde ju då i 1975 så hände ju den här så kallade sjukhusspionaffären i Göteborg, där vår kollega då Svante Winqvist var en nyckelperson. Och det där var ju för IB har ju då avslöjats 1973, och det ledde ju då till en våldsam politisk reaktion mot det socialdemokratiska partiet, att man hade en spionorganisation då inbyggd i försvarsstaben. Och det var partiet överlevde nätt och jämnt den smällen. Ja, och sedan så var frågan, vad gör man? Och där var ju då IB03 framförallt den socialdemokratiska så att säga registreringsavdelningen som registrerade då vänster och personer och olämpliga personer ur partisynpunkt sett. Och vad hände då sedan? Och det här hade partiet oerhört svårt att bemästra med förhör av Sven Andersson och Olof Palme, där man helt enkelt inte drar sig för att ljuga de statliga utredningarna rakt upp i ansiktet. Sedan så händer nästa sak, det är ju då sjukhusspionaffären i 1975 i Göteborg. Där vi då har precis samma konstellationer, att man då har vävt in då en spion så att säga i sjukhusorganisationen, som egentligen då också var en sån här, ja, det var egentligen en IB03-operation. Och här uppkommer då precis samma konstellation i pressen, att man då misstänker Socialdemokratiska partiet för att fortsätta med att bedriva någon form av spaning då på ärrarna som det heter. Och i denna veva så skickar man då 2 personer för att desarmera skadorna för partiet, och det är Hans Holmér och Ebbe Carlsson. De skickas då till Göteborg för att decimera skadorna för partiet och så vidare. Och det är exakt samma kombination utav partiets räddare som då ingriper vid Palmemordet. 3 sekunder efter mordet så är så att säga då Hans Holmér och Ebbe Carlsson förstärkta med Sverker Åström och Carl Lidbom så att säga på scenen, och håller då detta så att säga i sin hand från början. Och jag anser att det här är väldigt signifikativt då för hur man ville styra hela mordutredningen. Och då kommer man så att säga bort ifrån verkligheten och kommer fram till då att det gick inte att utreda. Och vi snackar om de där kulorna då som hittades. Den första kulan hittades 30 timmar efter mordet, tror jag. Ja. Och den andra kulan hittades ännu senare. Och sen har det ju varit så här en lång diskussion om det de har kommit fram till nu av vittnesuppgifter. Det är ju att den första kulan är ju Lisbeth-kulan. För att den kula som Palme blev skjuten med, den träffade så klockrent så att det finns inte en chans att han kunde stå upp efter att ha blivit träffad. Nej. Så han sjönk ihop och helt som att få en stöt. Ja, jag vet det också, för att jag har ju läst obduktionsprotokollet och obduktionen har jag ju så att säga, jag tänkte så småningom så att säga lägga ut det här obduktionsprotokollet, för att det är också väldigt viktigt för att egentligen stävja de här uppgifterna liksom om någon teatermord eller att han inte mördades. För att obduktionsprotokollet då tillsammans med Åke Rimborns förhör visar fullständigt med 100% säkerhet att det är Palme som är skjuten, och det är också han som obduceras klockan 1 på natten
på Sabbatsbergs sjukhus. Och det obduktionsprotokollet har jag. 2 skott som går av. En mot Lisbeth och en mot Palme. Det gör ju också att det måste ha varit ett proffs. Ja, Jag menar, visst har det varit ett proffs. ingen tvekan liksom. Nej, det var ett proffs. Det var ett proffs som satte de här skotten. Ja. Det är precis vad jag säger också. Ja, Det här var ett importerat proffs. för du vet, ett skott, pang, då börjar folk titta, vad var det som lät? 2 skott, då fortsätter man att leta. Skjuter du fler skott, då hittar man vart det kommer ifrån. Mm. Då skulle det bli ännu fler vittnen. Ja, det här var ett Och proffs. om Lisbeth kände igen personen, Vilket hon säger att hon gjorde. ja, och de säger någonting, han kanske säger jag vill snacka med dig eller någonting. Och hon säger nej, vi ska gå. Drar i Olof, pang, första skottet genom jackan och det. Och så tittar han på henne, möter blicken, förklarar att ja, och sen pang i ryggen på Palme. Och sen sticker han ifrån. Det är ingen som har sett någon som viftar med något vapen eller någonting. Nej. Det är pang, pang och sen sticker han. Ja. Med det åker Rimborn har fått fram. Sen resten är helt förvanskat. Och då kan man ju ha en förklaring till varför är sanningen förvanskad. Jo, det är för att hon förstår att om hon ställer upp på rekonstruktion eller gör alla saker som krävs eller säger någonting annat som är sanning, Ja. då kommer antingen hon råka illa ut eller barnen eller någonting. Ja. Det måste ju komma någon påföljder, för annars skulle hon inte ha hållit tyst livet Nej, ut. jag lägger också väldigt stor vikt vid detta att partiledningen kom ju också till Sabbatsbergs sjukhus vid 2-tiden och jag tror att det är då man lägger locket på. Mm. Det tror jag också. Men alltså A och O för min utredning, det är A, Åke Rimborns förhör och hans förhör med Lisbeth Palme och det är obduktionsprotokollet. Alltså det som talar för att det inte är en tokig gärningsman eller något fyllo eller något sånt, va? Det är ju liksom, då skulle man inte ha lagt ner allt arbete med det som har hänt efter Hans Holmér och liksom att Palmes akt försvann ifrån Säpo och sådana saker, va? Det är infiltratörer som har städat. Jo, det är ju min slutsats också. Ja. Men det är ju ingen populär det är ju ingen populär slutsats det här som jag. Nej, det är ju inte... Så att som du förstår har jag ju, det är ju ingen som intervjuar mig om de här sakerna medan du. Känner du dig nöjd? Ja, jag tror att nu orkar vi inte mer. Nej. Och då tycker jag att vi tackar Bo Teutenberg för att du hälsar på Tyresöradion och Pierres Värld.